Jag heter Tobias Holmberg och är från Norrköping. Ja. Hur ofta besöker du museum? Jag brukar besöka ganska ofta. I Norrköping har vi ju en gratis gå in på musik. Alla museer, tror jag. Så jag brukar gå in ganska ofta när det är nya utställningar. För att det är lätt och tillgängligt och kul att se saker. Tycker du museet idag passar alla? Alla åldersgrupper och så vidare? Alltså jag tror man kan hitta något för alla, men man måste nog leta. Men jag tycker det är viktigt att säga att det ska vara lättillgängligt för alla. Så som jag tycker det är i Norrköping. När det är liksom avgiftsfritt. För då kan man gå dit, hela familjen och så. Och då blir det mer tillgängligt för vem som helst också. Så är det ju inte överallt, vad jag förstått. Finns det något så här du skulle vilja pröva på i framtiden på ett museum? Alltså några saker du vill testa? Oj. Det var svårt. Alltså jag tycker det är kul överlag när museum eller utställningar är interaktiva liksom. Det är kul att få göra saker och bli delaktig i utställning på ett sätt. Det tror jag är mer av framtiden också. Vilka saker tycker du man bör bevara på ett museum i framtiden? Bra fråga. Jag tycker man ska våga ta ut svängarna mycket, mycket mer än vad man kanske gör idag. Det finns säkert museum till allt, men att liksom våga göra utställningar och saker om alla möjliga saker. Liksom, inte bara så här klassiska, historiska saker typ, som det känns som museum ofta gör. Tack så jättemycket. Tack själv.